En grundlig och rättvis guide på hur du själv byter skärm på iPhone 14. Med alla nödvändiga tips och tricks. Med mina gör det själv-kit så ingår allt du behöver för att lyckas byta skärm själv på iPhone 14. Nu ingår även en snurr för att göra reparationen lättare och roligare. På min hemsida så finns det skärmkit till de flesta iPhone-modeller. Börja med att stänga av telefonen. Nu är det dags att skruva loss de två bottenskruvarna med Pentalobe-skruvmejseln. Se till att ha ett fast grepp och känn så att mejseln kommer in ordentligt då de kan bli fyllda med smuts. Tejpa den trasiga skärmen med packtejp om den är väldigt sprucken så slipper du de små men irriterande glasbitarna. Nu vill man gärna värma på skärmen. iPhonen har en vatten- och dammtät tejp mellan skärm och chassit. Du vill inte överhetta telefonen utan enbart tills skärmen känns lite varm. Från iPhone 12 och uppåt så är det en ny typ av tejp Apple använder sig av. Nu är det dags att öppna telefonen. Det finns såklart olika sätt att göra detta på. Jag finner det alltid lättast att använda mig av ett rakblad som förs in i nedre kant mellan skärm och chassi. Man bänder försiktigt upp skärmens nedre del och för sedan bändverktyget längs med sidorna. Tänk på att inte trycka verktyget för långt in utan enbart längs med sidorna. När du har gjort detta så behöver man vicka skärmen lite och dra minimalt neråt samtidigt för att få skärmen att släppa helt. Tänk på att ha ett stadigt grepp och öka hela tiden kraften successivt. Du känner hur tejpen släpper från skärmens topp. Vik sedan skärmen och håll i den som jag gör i videon. När du har öppnat telefonen så finns det två skyddsplåtar med varsin tri-point-skruv. En skyddsplåt för främre sensorn som sitter på skärmen och en skyddsplåt för skärmkabeln. Skruva bort de två tri-point-skruvarna. Lyft skyddsplåtarna lite för att lossa haken på den andra sidan. Koppla sedan ur båda flexkablarna och lägg skärmen åt sidan. Nu är det ett bra tillfälle att ta bort den gamla skärmtejpen. Den nya tejpen Apple använder sig av är absolut bättre, men ganska irriterande att ta bort. Runt chassit så brukar det samlas mycket smuts. Filer kan man göra med en snurr eller lite kludd som man drar längs med sidorna. Och har man tillgång, ta en tops med lite isopropanol för att få det kliniskt rent. Rengöring är kul. Kul. Det är viktigt att installera ny skärmtejp då den skyddar komponenterna på insidan från partiklar. Annars kan det snabbt bli dammigt på kamerorna och telefonen blir inte lika tålig mot stänk. Din iPhone blir aldrig helt vattentålig efter att ha skadat eller öppnat telefonen. Installera skärmtejpen och tryck dit den ordentligt med något verktyg. Nu är det dags att flytta sensorns flexkabel från den gamla till den nya skärmen. Skruva bort de två tri-point-skruvarna och lägg skyddsplåten åt sidan. Nu vill man gärna värma på skärmen ett tag. Här är det faktiskt viktigt att värma på detta område då flexkabeln är ganska limmad och sensorerna har en tejp för att hålla dem på plats. Värmer du inte på detta och bara bänder bort flexkabeln och sensorerna så finns det en chans att något går sönder. Men behöver nödvändigtvis inte göra det. Speciellt inte om skärmen är bytt tidigare. Isopropanol underlättar att få bort kabeln lätt. Att installera sensorerna och flexkabeln på den nya skärmen är lättast om man börjar med att ansluta närhetssensorn som sitter i mitten först. När den är på sin plats så finner mikrofonen och sensorn för omgivande ljus sina rätta platser lätt. Placera sedan skyddsplåten och skruva dit de två tri-point-skruvarna. Anslut sedan båda flexkablarna till kretskortet. Det känns lite som Lego och med lagom kraft så hittar flexkabeln kontakten lätt. Placera sedan skyddsplåtarna och skruva dit de två skruvarna med tri-point-skruvmejseln. Skyddsplåtarna ska hakas i sitt fäste för att sedan skruvas dit med tri-point-skruvmejseln. Nu är det ett bra tillfälle att starta telefonen och testa igenom den ordentligt. Jag brukar alltid testa touchfunktionen på hela skärmen så man inte missat att trycka dit kabeln ordentligt. När du är nöjd, ta bort skärmtejpens plast och installera skärmen. Skärmens topp har två stycken fästen som ska anslutas i chassit först. Börja med att trycka dit toppen av skärmen. Titta och känn så att den sitter bra. Nu vill du trycka skärmen uppåt så att den fäster sig ordentligt på fästena. Använd en tumme och tryck skärmens nedre del uppåt samtidigt som du trycker runt omkring sidorna på skärmen. Inspektera så att skärmen sitter bra överallt.
Skruva sedan dit de 2 bottenskruvarna med pentalobe-skruvmejseln och telefonen är klar. Nu när telefonen är helt ihopsatt så rekommenderar jag att man värmer på telefonen och sedan använder dessa klämmor från Shanli. Detta för att pressa ihop telefonens skärm med tejpen. Detta gör telefonen mer tätad. Klämmorna är tillverkade av kvalitetsmetall och har gummivaddering inuti. De lämnar inte några repor, de justeras lätt och de är roliga att använda. Låt ligga en stund och sedan är telefonen redo att användas igen. Bra jobbat. Alla rekommenderade reservdelar, verktyg, tillbehör, tips, tricks, fördelar och nackdelar med att laga sin iPhone 14 själv finns i beskrivningen. Och trycker du på prenumerera-knappen så uppskattar jag dig lite extra. Hej då!